bara... Det kan vara våran LZ Eriksson. Danger zone. Okay. Guess I'm really good if you care. Like, we like to trade. Ja, det är uppfattat. Vi är i luften. Klart slut. Caution. Maximum speed. There it is. Börjar bli lite rädd där bara. I'm killing us. Nog Oblivion som har sett många Assassin's Creed. Ja. The Boston. Boston the Blackest. Shut up, Bamba. Okay. Shut up, Number. I'm done with you. Number 50. No way. Berg with the memes. Let it. Ja, redo för landsättning inom 60 sekunder. 60 sekunder. 60. Vilken landsättning var det högvalans bra på? Let's crash out 30 sekunder. Danger. There we go, guys. Minion har landat. Tror jag, nej. Jag repeterar, vi ska vara på far. Ja, det har tagit. Tyckte han sa till dig? Han sa det, du hundrade på dig. Jag är hundra. Erik Adam, hälsar. Get your game faces on. Hurra. Hurra! Hurra! 10 sekunder! Who said that? Who? It means Latin. Shut up!